Tjena, Mattias här från Havsglans. Idag är jag här med min kollega Ludde och vi ska polera en Aquador 25 som har stått ute i ett antal år. Så att den behöver en liten puts. Så att häng med så ska vi visa hur vi gör. Innan vi börjar tvätta båten med boat cleanen så måste vi såklart ta bort all sån här lös smuts och löv och grejer. Så att börja med att bara kasta bort det från båten. Polera båten så måste vi såklart tvätta den. Så att det vi använder då är våran boat cleaner som vi då blandar. Vi brukar köra ungefär 1-15 med vatten. Vi blandar då i en hink och sen så använder vi en båtborste då för att skrubba båten med medlet. Så att för att späda boat cleaner rätt då så har vi gjort markeringar på sidan på etiketten så man ser hur mycket medel man ska använda. Så att som sagt, vi brukar köra 1-15, så då för att fylla en halv hink på ett ungefär, kör lite mindre än en halv hink, så använder vi ungefär 200-300 milliliter. Och det är väl typ så mycket som så där ungefär, 300. Så är det bara att blanda resten vatten. Och när vi tvättar båten då så börjar vi framifrån och tvätta bakåt och även uppifrån och tvätta neråt. Så jag börjar att tvätta taket och Ludde här börjar i fören. Nu är vi klara med boat cleanen och då så ska vi köra vår deep cleaner på friborden för att få bort den här gula vattenlinjen och mineralavlagringar. Så att det vi gör då häller vi bara den här koncentrerad, viktigt, inte späda, i hinken och så doppar man bara borsten i den och sen går det och skrubbar ut. Det är viktigt att tänka på bara att borsten är helt ren från boat cleanen innan man börjar med deep cleanen. Viktigt när man lägger på det här är att det inte får torka in på gällcoaten så att man får gå och köra en sektion i taget och sen spola av. Dags att börja polera. Så att det vi alltid gör först då är att man tar en testyta, gärna den ytan på båten som är som mest oxiderad och repig. Och så testar man alla stegen i sin process för att se att båten kommer bli bra då. Så att när det är en sån här mörkblå Aquador som ni ser så den är ju nästan ljusblå, så är det nästan alltid att man måste våtslipa. Så att då testar vi här och börjar med våtslip på 2000 och sen så kör vi roterande med rubbing och sen så går vi på med frioscillerande med polish då, på skumtrissa. Så ser vi hur resultatet blir.
har vi kört alla stegen här och så torkar vi av ordentligt. Sen får ni se på skillnaden. Så när vi kör och våtslipar för att våtslipapperna ska hålla längre så är det tips att man tar ett annat våtslipapper, så tar du baksidan och så gör du rent den genom att dra så här på slippappret, så håller det längre. Så man gör det efter varje sektion som man har kört med våtslipan, så är det bara att fortsätta. Nu har vi kört våtslip, buffat av alla sliprester från det. Så går vi över med roterande maskin och ulltrissa och rubbing. Så det är bra tips, alltid tänka på att skaka flaskan innan. Då kör vi av friborden då igen. Så att efter vi kört varje sektion och polerat så tips att ha en sån här trissborste och rengöra trissan för att få jämnt resultat. Så gör man bara så här. Drar man över den lite snabbt så här. Sådär, så bara köra nästa. Nu är vi snart i mål här med friborden, så nu är det bara lite fin polering med fri oscillerande maskin och polish. Så, nu är det inte så mycket kvar på friborden, så att det som är kvar att göra är att vaxa. Så att då kör vi vår oscillerande maskin. Och så bara ser vi till att applicera vax på friborden. Låter det härda i ungefär 30 minuter och sen buffa av. Vaxet får ligga på en halvtimme, så är det bara att torka av med en ren mikrofiberduk. Så nu är friborden vaxade och klara då. Ska vi gå upp till överbyggnaden. Och eftersom den är vit då, så blir det lite annan process. Men eftersom den är så pass oxiderad så kommer vi köra roterande maskin med ulltrissa och rubbing, och sen så kommer vi gå över med en fri oscillerande maskin för att få bort de här hologrammen då, som blir från den roterande maskinen. Här på våren, så att de behövt sjösätta båten, så vi kommer göra klart sista här på överbyggnaden när det ligger i vattnet. Nu är vi snart i mål. Vi är klara med roterande. Ska vi bara gå över och få bort hologrammen med fri oscillerande maskin och sån här ulltrissa. Lite polish.
slutet på dagen här. Det är bara vaxningen kvar. Så kör vi med fri oscillerande maskin som vanligt. Med mjuk skumtrissa. Kör vi. Sådär då, är vi klara med båten. Vaxet är avbuffat på överbyggnaden, så att nu är det bara att njuta av resultatet.